Tove Alexandersson, Europamästarinna på långdistans. Stort grattis! Ja, tack så jättemycket! Hur är känslan direkt efter loppet? Ja, det känns helt fantastiskt. Jag har gjort ett jättebra lopp förutom en kontroll som jag gjorde ganska stor misstag på. Så då kände jag bara, helvete om jag har gjort bort det nu liksom, när det har gått så himla bra. Men ja, sen fortsätter jag att pusha hela vägen in i mål och ja, jag är jättenöjd. Hur långt in på banan kom misstaget? Nej, det var precis på slutet. Tredje sista kontrollen, så det var inte alls långt kvar. Du har jagat det här guldet ganska länge. Hur känns det nu att stå med och bli Europamästarinna? Ja, det känns fantastiskt att jag har kunnat få till det här loppet nu och att jag, trots att jag har problem under våren, verkligen har lyckats få formen att komma hit ändå. Hur var loppet då? Rakt igenom. Kan du dra oss, ta oss igenom det? Jo, jag har varit väldigt lugnt och stabilt i början. Och jag har varit väldigt noggrann hela tiden och försökt att inte pusha för hårt i backarna. Försökt undvika de värsta backarna. Och det har gått bra. Det var som sagt här på slutet. Jag såg Hausken framför mig. Men nästan i kapp henne, jag vet inte om det störde min koncentration lite, så ja, då la jag som sagt nästan 2 minuter på en kontroll, så det var väldigt synd. Men annars, förutom den kontrollen, är jag hur nöjd som helst. Stort grattis! Tack så mycket!